Hej, ciao. Filip Sandén här. Kanske ni tänker, aha, där har vi en man i riskgruppen. Men jag är faktiskt mycket mer än så. Jag är skådespelare och regissör på Kulturhuset Stadsteatern. Och jag jobbar hemifrån. Ska vi se om det är fler som jobbar hemifrån? Åh, sole mio, jag kan inte gå på bio. Vi måste vår tid bida, kolla in vår hemsida. Titta, där är några grannar. Kom ihåg, ta hand om varandra och håll kontakten via telefon och nät. Eller också så kan du alltid kommunicera från bakgårdar och balkonger. Hej, ciao tutti.